Hej på er och välkomna till ytterligare en teknikhörna. Och idag ska vi prata om att lägga upp ett arbete, uppläggningar. Och det är väl det som är steget efter att man har lärt sig grunder när det gäller AV och räta maskor. Jag har valt att kalla det här avsnittet för grunder. Eftersom jag misstänker att det här är bara första delen i... Det kommer nog att kanske komma någon uppföljare, avancerade uppläggningar. Men jag ska börja med grunder i det. Alltså ett antal uppläggningar som jag använder mig av. Och vilka uppläggningar som passar i vilka sammanhang. Men sen så tror jag att jag kommer att lära mig fler, jag kan fler. Jag kommer att hitta fler, ni kommer säkert att tipsa mig om fler. Så att jag tar höjd för ytterligare ett avsnitt. Kanske nästa år. Ja, uppläggningar. Det finns ju olika syften med uppläggningar. Det kan vara som så att det är början på ett arbete. Alltså att det ska vara kanten på antingen en tröjas nederkant eller överkant eller vid armmudden. Det kan också vara att man bara har en uppläggning som är provisorisk, oavsett om den kallas för provisorisk eller inte, men för att man ska plocka upp maskor därifrån för att sen då fortsätta och göra någonting annat. Det kan vara en uppläggning som sker under i ärmhålan. När man till exempel gör en tröja uppifrån och ner, så lägger man ju upp ett antal masker under ärmen då. Så det finns många olika syften med en uppläggning. Och ibland så vill man att den ska vara elastisk. Gärna lika elastisk som själva arbetet man håller på med. Ibland ska den vara stabil. Man vill ju oftast, framförallt om det är kanten på något projekt, att den är hållbar. Om syftet är att man ska kunna plocka upp masker, så ska det vara enkelt att göra det. Och i vissa sammanhang, eller för det mesta, så vill man också att kanten ska vara snygg och se prydlig ut. Och smälta in i det övriga arbetet. Så vi ska börja med vad det är som gör en uppläggning elastisk. Jag här på bordet framför mig så har jag nu lagt upp ett antal nystan i olika färger. För min tanke är att försöka vara jättepedagogisk och använda då en färg för respektive uppläggning. Och sen att jag sen då gör några små provlappar, så kanske vi då i avsnittet som handlar om avmaskningar, att vi då kan fortsätta med de här, så får vi se. Det är en ambition i vart fall. Jag har någon plan, får se om jag kommer ihåg den. Men vad är det som gör då en uppläggning elastiskt? Om vi tar nu bara... för fan min snygga. En tråd. Så är ju den bara så elastisk. En rak tråd är ju egentligen inte elastisk alls. Det finns lite bounce i den. Men det som gör en uppläggning elastiskt, det är ju hur mycket tråd den egentligen består av. För den här blir ju jätteelastisk om jag då har lite mer garn i den. Men vi ska återkomma lite grann i det här och kanske avliva en och annan myt. Jag tänker att vi ska gå från enkla uppläggningar till kanske lite mer avancerade. Och vi ska ta en enkel uppläggning som är just den uppläggningen som man gör om man nu ska lägga upp någonting under i ärmhålan. Och det är den som kallas för liksom backward loop. Och det är egentligen att man gör en ögla. Drar åt en ögla och drar åt på det här sättet.
väldigt enkelt. Och det här är ju smidigt när man jobbar i ett arbete. För jag kommer ju härifrån och stickar åt det hållet. Så jag lägger bara upp masker. Syftet med en sån här uppläggning är ju oftast att man ska plocka upp de maskerna igen. Så jag tänker att vi ska komma då. Så kommer vi ju från andra hållet här nu och stickar. Så ska vi se hur en sån uppläggning kommer att se ut. Jag har en till att sticka. När man... Ska vi ta zoomen kanske? Så. När man stickar den. Nu hade jag ju bara första masken där. Så. Här kan man ju då välja mellan att sticka de här i den bakre eller i den främre maskbågen. Vi ska göra så att vi börjar med att sticka i den bakre maskbågen. På det här sättet. Det här är ju en väldigt enkel uppläggning. Som bara är egentligen enkelt tråd. Det gör ju att den inte är särskilt hållbar. Utan det är ju bara en enkel tråd som löper där nere. Så går den av så repas ju allting upp. Nu stickar jag i den bakre maskbågen. Och det är någonting jag rekommenderar om man ska plocka upp maskerna igen. Ska jag däremot kanske inte plocka upp maskerna utan det här på något vis ska ändå vara en kant. Oj. Jag börjar göra av mig masker här. Då kan man sticka i den främre maskbågen. Nu vill bara gardet splitta upp sig här. Så. Vi ska strax se hur det ser ut. Det här var ju jättebra TV. Och det är lite krångligare att få till i den främre maskbågen i och med att den är vriden där. Så. Så, om vi tittar här nu så kan man ana då att det är lite skillnad på hur de blir om man stickar i bakre respektive främre maskbågen. Det blir en lite mer stabil kant här där vi då har gjort det i den främre maskbågen och den lite öppnare och mjukare när vi har gjort det i den bakre. Och jag ska visa på en tröja som jag håller på att sticka på. Vi ser här. In i bild. Zoomar vi ut. Det här är min Lila Winter. Och här har jag då lagt upp i det här i halsen. Som vi då inte las upp runt utan man plockade. Ja, den stickades lite fram och tillbaka. Den gjordes inte någon sån här förkortare varv för att lyfta upp halsen. Och här har jag ju då gjort den här sista uppläggningen med alltså den här backloop. Så här kan man ju då se hur den här uppläggningen blir. Att den blir liksom värre. Och jag har ju stickat då i den bakre maskbågen. För jag ska ju plocka upp de här maskerna. Och när jag plockar upp. Så tar jag och plockar upp genom där. Genom där. Ser ni? Genom där. Och den här är ju väldigt elastisk. Hade jag gjort med vridna. Eller så stickat igenom den främre maskbågen. Så att den blev då den vriden. Så hade den varit mycket mindre elastisk. Och här så vill jag ju ha den hyfsat elastiskt. I och med att det här ska ju bli en fortsättning. Så ska jag ju sticka upp halsen här. Så det här är ju så som den då backward loop uppläggningen ser ut. Så en enkel uppläggning. Att använda sig av
i händelse av, som sagt, i arbetet att man behöver öka ett antal maskor. Så, frågor på det. Vad hade jag tänkt mig sedan då? Vi stoppar undan de där lite grann. Se om vi fortsätter att göra något där. Nästa del, det är ju någonting som kallas för en stickad uppläggning. Och det är också en väldigt enkel uppläggning. Där har vi den. Som inte heller är egentligen särskilt hållbar. Men det är ju nog kanske den första uppläggningen som man lärde sig i skolan. Att göra då en stickad uppläggning. Och det är ju precis som den är. Jag stickar precis som jag stickar. Då är ju att... Ja. Och det är viset. Och sätter på den igen. Vi zoomar in. Sticka. Och sätta upp. Sticka. Sätta upp. Sticka. Baka. När är den här bra då? Jag tycker att den här är bra när man också är inne i ett arbete. Till exempel man ska lägga upp några masker för att kunna göra en I-cord. Vid en I-cord av maskning. Eller någonting annat där man då lägger upp maskerna åt andra hållet jämfört med den här backloop. Här ser ni, den blir ganska fin. Den är inte särskilt elastisk. Och det är väl det som är en av de stora nackdelarna med denna. Vi ska nu ta en tråd i avvikande färg. Och så ska vi bara sticka ett varv på de här. Och så ser vi lite hur det blir. Så inte så jätteelastiskt, vilket innebär att använda det här för att lägga upp en nederkant på en tröja eller en halskant. Ja, då kan man lätt bli ganska besviken. Utan att kanske bara lägga upp några maskor är ju enklare. Men den är ganska fin. Men som sagt, elasticiteten är inte så stor. Och det beror ju på att det här garnet, det löper ju inte. Det bildar ju i princip bara, som ni ser här, en liten ögla. Så det blir inte så mycket jag har att ge på. Men en enkel uppläggning att lära sig att lägga upp på. Men ni som tittar nu, ni kan nog redan det här. Men en bra att ha i bagaget, framförallt när det gäller de här, man bara behöver lägga upp några maskor. Så en stickad uppläggning. Det blev den rosa där. Jaha, så vi ser. Då lägger vi det lite grann åt sidan. Vi kommer att få dra ur det här och vi får nog kanske göra om dem. Testlappar lite senare. Då ska vi gå på ytterligare en form av stickad uppläggning som kallas för kedjeuppläggning. Då väljer vi guld som är guldkedja. Och det är också en som jag tycker är lite mer elastisk uppläggning. Den är ganska snygg. Eftersom det blir som en kedja. Vi bara gör en vanlig stickad uppläggning här först. Som start. Och den är ju också ungefär som den stickade uppläggningen. Men
jag ger ju lite mer garn genom att jag då gör som tidigare på det viset, stickar den. Men istället för att fortsätta sticka i samma ögla så går jag emellan två öglorna. Där hämtar jag upp garnet och så sätter på. Sen går jag emellan, så jag går inte in i någon, utan jag är mellan öglorna. Hämtar upp garnet och sätter upp på. Så det här är en form av stickad uppläggning, men där jag ger då lite mer garn till själva nederkanten. För ju mer garn det är där, desto elastiskare blir den. Jag ska snart ta och sticka ett varv med den. Så den blir ju en stabilare nederkant än vad den stickade uppläggningen är. Det är dumt att jag inte behöll den testlappen. Men ni får testa. Så en lite stabilare nederkant. Och lite mer elastisk också. Tar vi och stickar ett varv här. När kan man använda den här då? Men det är ju just vid sådana tillfällen. Den går ju också jättebra att använda just om man behöver lägga upp några masker inne i ett arbete. Men också som en kant när man vill ha ett lite mer, ett lite dekorativt. Den är ändå ganska fin. Och den är ganska tålig i och med att här har man ju då lite mer garn. Så det ser ut lite grann som en form av guldkedja här. Inte jätteelastisk. Lite mer elastisk än vad den förra var. Men framför allt stabil. Så ja, om jag gör någonting som jag gör ganska stabilt. Det kan ju vara till exempel vid en flerfärgstickning som inte heller är så elastisk. Då kan det vara snyggt att ha en kant som faktiskt också har, kan man säga, samma form av, man kallar för stumhet i sig. Så kedjeuppläggning. Ska vi behålla det där? Vi tar och klipper av garnet bara. Så kan nyttja det igen. Så. Då har vi testat tre olika. Så backward loop. Vi har den vanliga stickade skoluppläggningen. Och sen har vi... kedjeuppläggningen. Så. Det var därför de låg så långt bort. Då ska vi gå in på det som är kanske mer vanligt när man har lägger upp tröjor och annat. Den som ni säkert känner till, korsuppläggningen. Och är det då som det kallas för long tail. Och då finns det ju då, hur lång tråd ska jag använda mig av? Det brukar vara en ständig fråga. Och då finns det massa olika tips, att man snurrar ett antal varv runt stickan och sen så mäter man och så gångrar man. Jag måste säga att jag brukar chansa. Beroende på om jag ska göra enkel eller dubbel korsuppläggningen så behöver jag kanske 3 till 4 gånger
den längden som själva uppläggningen ska vara. Så jag chansar oftast. Är man väldigt osäker och ska göra kanske en 300 masker, då tycker jag att man ska ta av samma garn. Man kan ta inifrån eller ta från ett annat nystan. Att man helt enkelt gör uppläggningen med två nystan. För då kommer ju inte det vara några problem. Visst, jag får några fler trådar att fästa. Men jag tycker att det kan det vara värt. Men då, korsuppläggning eller long tail. Och long tail syftar ju på att man har den här svansen. Som man här. Och där finns det då två varianter. Och jag tänker att vi ska testa nu bägge varianterna i den här lilla provlappen. Så hoppas jag att vi kan se ungefär hur det ser ut. Man börjar med att med svansen här så fångar man upp med tummen och pekfingret. Ofta så gör man en knut på först kan man göra, men det behöver man inte göra. Jag gör bara en sån liten ögla. Och så har vi då den enkla korsuppläggningen. På det viset. Och vi ska göra så här innan jag fortsätter. Vi ska ta den där. Nej, vi tar en annan tråd. Bara för att visa. När jag var liten och lärde mig göra de här sakerna, så lärde jag mig att det bästa sättet för att få det elastiskt, det var att använda mig av två stickor när jag gör korsuppläggningen. Och nu ska vi göra det här pedagogiskt. För det är ju det som är i själva kanten, själva uppläggningskanten, det är det som ger elasticitet. Och när jag gör en enkel, och det kommer vara samma på den dubbla korsuppläggningen, så är det ju nu det ljusblå garnet. Det är ju det som ger, som gör själva nederkanten. Alltså det är den som ger elasticiteten. De blå maskerna, ja, det är ju de som påverkas av att jag har två stycken mask eller stickor. Men de har ju ingenting att göra med själva kanten här nere. Utan det gör ju bara att de här blir väldigt stora. Så det spelar ju liksom ingen roll att jag har dubbelt där. För den blir ju inte mer elastisk ner i kanten för det. Så, ja, dubbla stickor för att göra en uppläggning. Det blir, resulterar egentligen bara i att det blir en fult första varv. Så då tar vi och går in på själva korsuppläggningen. Istället för att göra en knut så gör jag bara en sån ögla. Enkel korsuppläggning. Hämta garnet och ut igen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Väldigt enkelt. Vi gör som så att vi gör en 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så, då har vi gjort 12. Det som ni säkert som är vana vid den här märker, det är att den här tråden spinner upp sig lite grann. Så därför är det bra att lite grann emellan låta den slappna av och spinna tillbaka. Och det är ju för att man då rör det garnet mot spinningsriktningen. Dubbel korsuppläggning. Den ser ut som att man går runt, under och in. Hämtar garnet som ska bli själva maskan. Och sen ut igen. Lite fler steg, vilket gör att det blir ju lite mer garn här nere. Så istället för bara gå upp här, så går jag runt och sen går jag ner igen. Då har jag ju den själva öglan där istället. Hämtar och går ut. Och släpper. Så runt.
går ner, hämtar öglan och släpper. Runt och släpper. Det kan ha varit fyra. Här får man jobba lite mer med tungan för att göra det enkelt att komma igenom igen. Och det här, den här dubbla korsuppläggningen, den äter ju lite mer av den själva, den långa svansen. Så där behöver man ju då en lite längre svans än vad man behöver för den vanliga korsuppläggningen. Så, då har jag stickat ungefär en 12 av varje. Och bara genom att titta här nu så kan vi se att de ser lite annorlunda ut. Den här påminner mer om både den stickade uppläggningen och kedjeuppläggningen med den här med kanten här. Och här har vi en som man får nästan som aviga maskor. Som innebär att det är lite mer garn där nere. Då tar vi det vita garnet. Och varför jag väljer en annan färg, det är ju för att visa på vad det är som är själva uppläggningskanten och vad det är som är den andra delen. Alltså själva stickningen, maskorna, projektet. Så ja, jag skulle ha haft lite pausmusik här. Vi stickar på vanliga räta maskor. Ett varv så ska vi se var vi hamnar någonstans. Det här är ju den typiska uppläggningen för då nederkant eller överkant av tröjor eller ärmar. Och jag skulle vilja säga att den dubbla korsuppläggningen, det är väl den som jag rekommenderar, att ska man ha en uppläggning som man håller sig till just när uppläggningen ska utgöra en kant på ett projekt, så är det den som jag rekommenderar, just för att den är både stabil och elastisk. Och jag tycker också att den är snygg. Så där har vi ju, här ser vi hur då den enkla korsuppläggningen blev. Och här har vi den dubbla korsuppläggningen. Som är ju lite mer elastisk än vad den enkla är. Den är lite mer jämfört med denna som är lite stummare. Så ser det ut. Så här underifrån nästan likadant. Men det är ju då den där extra öglan här som skiljer mellan dem. Korsuppläggning. Som sagt va, den dubbla rekommenderar jag just att ha som en kant. Medan den enkla korsuppläggningen tycker jag är väldigt bra att ha till exempel i samband med att man lägger upp hals som man sen ska plocka upp igen då. För den är enkel att plocka upp ifrån, precis som den här backward loopen. Och den är alltså lite stabil. För ska man plocka upp maskor, en sån halsringning där man plockar upp, då vill man ju ändå att den ska vara lite, det finns en stabilitet där så att inte alltihopa bara kasar ut och blir den enda, jag vet inte vad jag ska kalla det för. Det får gärna vara finnas en liten stabilitet i det hela. Och jag ska plocka upp min tröja här igen. Och så ska vi titta på den uppläggningen som jag gjorde då här bak i nacken, som ju just är den dubbla eller den enkla
korsuppläggningen. Den rullar sig. Det ska också prata om varför saker rullar sig. Och det här är enkelt att plocka upp. För då tar jag ju helt enkelt och plockar upp där. För då får jag den ganska en stabil kant, men samtidigt elastisk. Men utan att den blir så elastisk att den här ramlar ner över axlarna på mig. Då kan vi ta det här med varför kanten rullar sig. Och en del tror jag att det beror på uppläggningen. En del på hur man stickar. Men varför kanten rullar sig? Ja, vissa uppläggningar gör att det rullar sig lättare. Men varför det rullar sig beror ju framför allt på att en maska från rätsidan, den tar ju mindre plats än maskan från AV-sidan. Ett varv på AV-sidan består ju av, alltså både den och den och den. Det är ju många av de här bumparna, alltså de här lite mer bulliga då delen som är. Och det tar mer plats än vad maskan från rätsidan gör på samma varv. Vilket gör att, ja, finns det inget som stoppar så kommer det att bulla. Och det är ju därför när man gör en, som vi gör här, en rätstickad kant. Det så ser man ju knappt de maskerna från de som är från rätsidan, alltså de här slätstickade. Alltså de räta maskerna här inemellan. Så det beror ju på att de aviga maskerna tar ju verkligen för sig här och tar upp den, all den platsen som de behöver. Och det gör ju att den inte behöver rulla sig. Utan de, hör på så här, det blir slätt. För här har de den platsen de behöver ta. Och det är likadant på bägge sidorna. Så det är därför som om man slätstickar så kommer en kant att rulla sig. För det är helt enkelt att de aviga maskerna vill ha mer plats för att må bra. Då har vi gått igenom long tail, stickad uppläggning, kedjeuppläggning, backward loop. Då ska vi gå på en lite mer avancerade. Vad hade jag tänkt mig då? Jo, vi ska ta det som kallas för tubular. Och det här finns ju då massor av tutorials på YouTube. Och en del är virkade och en del är, ja, jag hittade en vid ett tillfälle och sen så har jag fortsatt att jobba med den och försökt utveckla den. Jag håller. Just den här tubular cast-onen, den är ju ett bra sätt för att få en, när man ska ha resår, en gånger en, och vi kan ta i det avancerade avsnittet där man gör två gånger två. Men när man då vill ha en snygg kant som egentligen blir som att resåren bara fortsätter in, ni har säkert sett det här på bild. Men jag börjar med en ögla eller någonting. Och sen får ni hålla i här. För det här börjar med att jag går in där, hämtar. Och sen så gör jag samma sak. Går in underifrån, hämtar. Går in där, hämtar. Och så blir det här som en liten dans. Oj. Så jag skruvar egentligen mig framåt på det här viset. Hej och hå. Hämtar, hämtar, hämtar. Så hämtar liksom varannan gång i det garnet jag har över tummen och det över pekfingret. Och jobbar på det här viset. Och du håller ju som sagt då, precis som man gör vanligt med long tail. Så ser det ut.
Nu tänker jag att vi gör det här lite fram och tillbaka, men det spelar egentligen ingen roll. Så istället för normalt sett kanske man stickar runt. Men nu blir det fram och tillbaka. Klassiska provlappen. Så. När jag kommer här nu då. Det sista, det drog jag bara några varv extra för att inte det ska tvinna upp sig. Ja. Då ska jag sticka mitt första varv på det här. Och då kommer jag börja med att sticka en rät maska i den bakre maskbågen. Så rät maska i den bakre maskbågen. Och sen så kommer jag till nästa. Och då gör jag en avig maska. Som vanligt. Rät maska i den bakre. Avig maska. Så gör vi det hela varvet ut. I flera av då de tutorials som finns på nätet när det gäller tubular cast on, så säger man här på det här varvet istället att man ska ta och lyfta avimaskan på det viset. Så att det inte sticker den. Och det kan man göra. Nackdelen med det, det är ju att, som sagt va, lyfter jag denna maskan bara, så blir det ju en, det blir bara ett tråd där. Och det gör ju att den blir lite mindre elastisk. Och ska jag göra det här, till exempel då i kanten på en mössa, då är det ju ganska obekvämt att ha någonting hårt och stömt precis i pannan. Så jag rekommenderar ju att göra, säg, två varv med vanlig resårstickning. Nu när jag kommer på nästa varv så kan jag då sticka de räta maskerna vanligt. Såvida jag inte är sugen på att ha vridna maskor. Jag sticker inte. Nej, men att göra de två första varven, eller de tre första varven, helt vanligt resårstickning efter den här tubular caston. Sen så ska jag visa hur man kan göra. Nackdelen med att bara göra det så här, det är att det kan bli väldigt elastiskt och blir liksom inte riktigt någon fasong på det. Det får liksom ingen stabilitet. Utan genom att då på några varv upp göra en sån där man antingen på rätsidan eller på avsidan lyfter. Så här då, istället för att sticka den aviga så lyfter jag den. Sticker den rätt, lyfter den aviga med tråden på framför. Så som om jag ska sticka den aviga, men jag lyfter den bara. Och genom att jag gör det här så skapar jag ju då, som sagt då, jag begränsar ju hur elastisk den här resåren är. Så att den inte blir för elastisk. Jag håller ihop det lite grann. Utan att jag gör det på, man säger, den första, alltså den kanten som är längst ner. Och sen kan man göra likadant fast man lyfter garnet på de, när man gör de räta maskerna istället. Och då har man garnet på baksidan. Men vad som händer med en sån här tubular, det är som ni ser här. Det är ju som att den här raden med räta masker ser ut som den bara fortsätter upp på andra sidan. Så det blir en väldigt snyggt kant på detta. Och i och med att jag nu la in ett varv där jag lyfter garnet och för det bakom eller framför arbetet,
så blir den lite mer stabil än vad det hade varit om jag bara hade haft satt igång med resårstickningen direkt. Så sen så kan man ju då sticka ett varv till. Helt vanligt. Att jag har lyft de aviga maskerna, vilket nu på det här varvet är ju de räta. Det är ju ingenting jag märker. Och sen kan jag sticka några varv. Och sen strax innan jag ska gå över till exempel slätstickning. Då kan jag göra ett eller två varv igen med det här att jag lyfter varannan maska. Och då får det en liten bättre stabilitet. Så om vi tar och vi lyfter de räta maskerna här nu då. Så jag lyfter den räta och stickar den aviga. Lyfter den räta med arbetet med garnet bakom arbetet. Så stickar jag den där aviga. Lyft den räta, sticka den aviga. På så viset. Så det blir egentligen ingen större skillnad på hur arbetet ser ut. Men det gör att den får en liten bättre stabilitet i själva resåren. Så tubular, cast on. Cast on är ju uppläggning på engelska. Och det tycker jag är verkligen snyggt när man har resår i till exempel ärmmuddarna. Att använda sig av denna. Då så. Då ska vi gå till den sista. Har jag något garn kvar nu? Och det är det som kallas för Judith's Magical Cast On. Och det är ju ett sätt att lägga upp tån på när man stickar tå upp. Ska vi se. Jag hittar en socka. Här, hade en socka. Jag stickar i princip alltid tå upp. Och som ni ser här vid den uppläggningen. Här ser man ju inte att det är en uppläggning. Utan det är ju en helt sömlös uppläggning. Och det är den som jag brukar använda mig av. Judith's Magical Cast On. Det finns någon annan turkisk uppläggning också. Men Judith funkar bra för mig. Nu ska vi se om det blir lite... låter lite här nu då. Och den här är ju ganska lik det som man har med återigen samma grepp som vi har vid long tail. Så jag försöker inte låta mycket. När man gör det med strumpor, då har jag ju oftast på mina lite längre än de här. Men då använder jag Magic Loop. Men nu tar jag två stickor och gör detta på. Jag ska snart förklara varför. För det finns ju fler användningsområden för den här. Men som sagt va, två stickor. Och sen får ni också hänga med det. För nu blir det så här lite dans. Jag tar, sticker in där. Och sen så lägger jag den övre över den nedre stickan. Jag tar det nedre garnet, lägger över den övre garnet eller stickan. Nedre, över, övre. Ska jag se om jag kan zooma. Så på det viset. Och där. Och det här är någonting man bara får träna så att det hamnar i muskelminnet. Så jag smeker på dem
Och det blir ju som att man ritar en form av åtta. Jag föredrar att göra det här med rundsticken. Det går ju självklart att göra med strumpstickor också. Men jag tycker det är lättare med rundstickan. Just i och med att de är lite kortare. Så, där kan vi väl nöja oss. Och där har jag då lagt upp. Och då är det ju lika många på över som under. Hade jag nu gjort ett par sockor, ett par tåuppsockor här nu, så hade jag ju då börjat sticka runt. Om vi hittar på att det här är en sommar ut. Det är en rundsticka Magic Loop, så hade jag ju då börjat sticka på det här viset. Och sen så hade man ökat lite grann. Men vad som är så finurligt med den här uppläggningen, det är ju det att jag kan ju använda detta som en form av provisorisk uppläggning. För om jag hittar någon sticka kvar. Så jag kan ju börja sticka här nu på den här övre. Just det, det ska vi ta också. Och så här så får man börja och sticka i den bakre maskbågen. Första varvet för att det ska bli rätt. Så man stickar egentligen i den maskbågen som det känns bäst att göra i. Och det här är då i den bakre, så att det blir då den här öppna, fina rätmaskan. Men om jag bara fortsätter att sticka på här nu. Fram och tillbaka i den, det som är högst upp, och inte bry mig om det som är här nere. Jag kan ju sätta över de här maskerna, de nedre maskerna, på en tråd. Och sen om jag sen då säger att det här är en, till exempel halskragen på en cardigan, så brukar det vara att man lägger upp, ska så göra en provisorisk uppläggning. Och de har jag aldrig riktigt kommit underfund med. För det ska virkas, det ska grejas och sen ska det plockas upp och så fastnar det. Men det här tycker jag är ett mycket smidigare sätt att göra just en provisorisk uppläggning. Så jag sätter det här på en tråd eller en säkerhetsnål eller någonting. Och sen när det är dags att sticka då åt andra hållet. Ja, men då finns ju maskerna där. Jag behöver inte plocka upp eller någonting. Jag behöver bara föra över dem på en maska. Eller på en sticka. Så det här är ett tips på som jag använder mig just för provisorisk uppläggning. Om jag nu behöver det någon gång. Så Judiths Magical Cast-On fungerar till mycket mer än bara till att sticka tåuppsockor. Så, vad har vi gått igenom? Backloop, eller backward loop. Vi har tagit den stickade uppläggningen, kedjeuppläggningen. Vi har haft long tail, eller enkel korsuppläggning, och dubbel korsuppläggning. De kallas ju på engelska för twisted cast on, eller German twisted cast on, tror jag den dubbla brukar kallas för. Vi har tittat på tubular cast on. Och också Judiths Magical Cast-On, som kan funka både på tåuppsockar och på, som en provisorisk uppläggning. Så det är väl egentligen de uppläggningar som jag använder mig av. Och antingen för att då ha som någonting jag ökar i ett arbete. Antingen för att lägga upp under ärmarna eller för att lägga upp några masker för att kunna göra en I-cord avmaskning, så är det ju den här backward loops och den stickade uppläggningen som jag tycker funkar bäst. Kedjeuppläggningen är ju en snyggare form och lite mer elastisk och hållbar form av den stickade uppläggningen, som också gör sig
snyggt om man ska ha en stabil kant någonstans, men den är inte lika elastisk som kanske det man behöver på ett plagg. Korsuppläggningen, den enkla korsuppläggningen, tycker jag funkar bra om man ska senare plocka upp en halskant. Då ger den då tillräckligt med stabilitet. En sån upplockad halskant behöver jag ju inte ha en hållbar, alltså en hållbar slitstark uppläggning. Utan den ska ju bara finnas där och vara lätt sen att plocka upp masker ifrån. Så där tycker jag den enkla korsuppläggningen är bäst. Och dubbel korsuppläggning, eller German twisted, den är lite grann go-to, framförallt om jag har rätstickad eller mossstickad kant på ett plagg. Tubular cardstone, alltid om jag gör en resår på halskant eller nederkant eller på ärmuddar. Och den här är Judith's Magical, om jag gör två uppsockor eller att jag behöver göra en provisorisk uppläggning någon gång. Då så! Jag hoppas att den här genomgången har kanske fått er att vilja utforska någon av det jag visat er. Kanske utforska eller förstå mer vilken uppläggning som passar för vilka delar på plagget. Och också fått er sugna på att utforska vad finns det mer för olika uppläggningar som också kan användas till de olika delarna av ett plagg. Då får jag tacka till mig och önska er lycka till med maskornas magi. Hejdå!